Trouwer. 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 Ärliga. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Varje. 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 Elev. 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 Föra. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Först. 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 Ensam. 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 Innehålla. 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 Tror. Tror. Ärliga. Ärliga. Gifta sig. Gifta sig. Varje. Varje. Elev. Elev. Föra. Föra. Dela upp. Dela upp. Först. Först. Ensam. Ensam. Innehålla. Innehålla. Huvudstaden. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Fly. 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 Skörda. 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 Skörda.
Plocka. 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 Ämne. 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 Förlåtelse. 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 Matvaror. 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 Potatis. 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 Oförskämd. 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 Huvudstaden. Huvudstaden. Skaffa sig. Skaffa sig. Fly. Fly. Skörda. Skörda. Plocka. Plocka. Ämne. Ämne. Förlåtelse. Förlåtelse. Matvaror. Matvaror. Potatis. Potatis. Oförskämd. Oförskämd. Här. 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 Korkad. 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 Perubert. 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 Kopia. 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 Ge. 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 Säga. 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 Kort. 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 Övergångsställe. Övergångsställe. Övergångsställe.
Övergångsställe. Kapten. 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 Försäljning. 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 Här. Här. Korkad. Korkad. Perubert. Perubert. Kopia. Kopia. Ge. Ge. Säga. Säga. Kort. Kort. Övergångsställe. Övergångsställe. Kapten. Kapten. Försäljning. Försäljning. Ont. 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 Skynda. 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 Nysa. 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 Pris. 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 Begränsa. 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 Kära. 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 Svänga. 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 Spindel. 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 Gåva. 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 Måste. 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 Ont. Ont. Skynda. Skynda. Nysa. Nysa.
Pris. Pris. Begränsa. Begränsa. Kära. Kära. Svänga. Svänga. Spindel. Spindel. Gåva. Gåva. Måste. Måste. Fjärde. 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 Tallrik. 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 Blyg. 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 Medicin. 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 Bubbla. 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 Höja. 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 Tillhöra. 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 Ignorera. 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 Höra. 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 Bakom. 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 Fjärde. Fjärde. Tallrik. Tallrik. Blyg. Blyg. Medicin. Medicin. Bubbla. Bubbla. Höja. Höja. Tillhöra. Tillhöra. Ignorera. Ignorera. Höra. Höra. Bakom. Bakom. Utsökt.
Utsökt. Utsökt. Utsökt. Mitten. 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 Fylla. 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 Packa. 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 Ganska. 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 Kattunge. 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 Fröken. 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 Ingenjör. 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 Tidning. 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 Låna. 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 Utsökt. Utsökt. Mitten. Mitten. Fylla. Fylla. Packa. Packa. Ganska. Ganska. Kattunge. Kattunge. Fröken. Fröken. Ingenjör. Ingenjör. Tidning. Tidning. Låna. Låna. Mellan. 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 Dagligen. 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 Lopp. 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 Slott. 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 Slott.
Skala. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Favorit. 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 Användbar. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Klättra. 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 Mellan. Mellan. Dagligen. Dagligen. Lopp. Lopp. Slott. Slott. Skala. Skala. I alla fall. I alla fall. Favorit. Favorit. Användbar. Användbar. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Klättra. Klättra. Andra. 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 Spendera. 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 Allmän. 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 Utanför. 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 Riva. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Förklara. Förklara. Förklara.
Förklara. Sjukhus. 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 Fortfarande. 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 Andra. Andra. Spendera. Spendera. Allmän. Allmän. Utanför. Utanför. Riva. Riva. Ansluta sig. Ansluta sig. Dela med sig. Dela med sig. Förklara. Förklara. Sjukhus. Sjukhus. Fortfarande. Fortfarande. Skrika. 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 Redan. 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 Olika. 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 Rik. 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 Förlåta. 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 Populär. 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 Eftersom. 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 Sten. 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 Resa. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Skrika. Skrika. Redan. Redan. Olika. Olika.
Rik. Rik. Förlåta. Förlåta. Populär. Populär. Eftersom. Eftersom. Sten. Sten. Resa. Resa. Lägga märke till. Lägga märke till. Generad. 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 Bit. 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 Dubbelt. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Undra. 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 Duktig. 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 Varför? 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 Få. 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 Dåtid. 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 Läsa. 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 Generad. Generad. Bit. Bit. Dubbelt. Dubbelt. En gång. En gång. Undra. Undra. Duktig. Duktig. Varför? Varför? Få. Få. Dåtid. Dåtid. Läsa. Läsa. Runt.
runt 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 kram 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 intressant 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 huvudvärk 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 därför att därför att därför att därför att företag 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 vägra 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 annorlunda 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 uppskatta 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 bra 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 runt runt kram kram intressant intressant huvudvärk huvudvärk därför att företag företag vägra vägra annorlunda annorlunda uppskatta uppskatta bra bra mycket liten mycket liten mycket liten mycket liten tur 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 mening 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 bita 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 bita
Granne. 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 Krypa. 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 Ljuv. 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 Nervös. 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 Berättelse. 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 Feber. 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 Mycket liten. Mycket liten. Tur. Tur. Mening. Mening. Bita. Bita. Granne. Granne. Krypa. Krypa. Ljuv. Ljuv. Nervös. Nervös. Berättelse. Berättelse. Feber. Feber. Utan. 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 Lyckönskan. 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 Halv. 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 Mål. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Slät. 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 Fuck. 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 Vägg. Vägg. Vägg.
Vägg. Palats. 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 Lägga. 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 Utan. Utan. Lyckönskan. Lyckönskan. Halv. Halv. Mål. Mål. Stiga på. Stiga på. Slät. Slät. Fack. Fack. Vägg. Vägg. Palats. Palats. Lägga. Lägga. Bredvid. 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 Choklad. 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 Kommer. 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 Ofta. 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 Sjätte. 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 Dött. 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 Vilja. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Postkontor. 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 Införa. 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 Bredvid. Bredvid. Choklad. Choklad. Kommer. Kommer.
Ofta. Ofta. Sjätte. Sjätte. Dött. Dött. Vilja. Vilja. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Postkontor. Postkontor. Införa. Införa. Mod. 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 Tillsammans. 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 Välja. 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 Semester. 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 Föredra. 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 Krona. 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 Förvirra. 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 Dessa. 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 Varg. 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 Snart. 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 Mod. Mod. Tillsammans. Tillsammans. Välja. Välja. Semester. Semester. Föredra. Föredra. Krona. Krona. Förvirra. Förvirra. Dessa. Dessa. Varg. Varg. Snart. Snart. Fält.
Fält. Fält. Fält. Dölj. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Klass. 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 Kasta. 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 Kust. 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 Tillförsel. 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 Glans. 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 Omfattande. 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 För. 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 Fält. Fält. Dölj. Dölj. Ha kvar. Ha kvar. Klass. Klass. Kasta. Kasta. Kust. Kust. Tillförsel. Tillförsel. Glans. Glans. Omfattande. Omfattande. För. För. Egen. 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 Ängel. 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 Burk. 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 Olja. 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 Olja.
en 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 stå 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 spridning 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 genom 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 förstå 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 glömma bort glömma bort glömma bort glömma bort egen egen ängel ängel burk burk olja olja en stå stå spridning spridning genom genom förstå förstå glömma bort fel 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 perfekt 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 hav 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 högljudd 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 spara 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 mörk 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 både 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 tå tå tå
Tå. Spika. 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 Sylt. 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 Fel. Fel. Perfekt. Perfekt. Hav. Hav. Högljudd. Högljudd. Spara. Spara. Mörk. Mörk. Både. Både. Tå. Tå. Spika. Spika. Sylt. Sylt. Skjuta. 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 Känd. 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 Liv. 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 Försiktig. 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 Verka. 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 Tung. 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 Fred. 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 Pengar. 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 Ingenting. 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 Schema. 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 Skjuta. Skjuta. Känd. Känd. Liv. Liv.
Försiktig. Försiktig. Verka. Verka. Tung. Tung. Fred. Fred. Pengar. Pengar. Ingenting. Ingenting. Schema. Schema. Grotta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Hitta. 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 Hylla. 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 Förmån. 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 Flitig. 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 Farlig. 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 Blåsa. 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 Vissa. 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 Dator. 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 Grotta. Grotta. Ha på sig. Ha på sig. Hitta. Hitta. Hylla. Hylla. Förmån. Förmån. Flitig. Flitig. Farlig. Farlig. Blåsa. Blåsa. Vissa. Vissa. Dator. Dator. Hata.
Hata. Hata. Hata. Någonsin. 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 Utländsk. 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 Svår. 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 Strand. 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 Tjuv. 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 Storlek. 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 Insekt. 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 Mäta. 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 Aldrig. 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 Hata. Hata. Någonsin. Någonsin. Utländsk. Utländsk. Svår. Svår. Strand. Strand. Tjuv. Tjuv. Storlek. Storlek. Insekt. Insekt. Mäta. Mäta. Aldrig. Aldrig. Kök. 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 Betyda. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Sådan. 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 Sådan.
Åttonde. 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 Lära. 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 Vänta. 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 Linje. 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 Ambulans. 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 Högskola. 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 Kök. Kök. Betyda. Betyda. Vem som helst. Vem som helst. Sådan. Sådan. Åttonde. Åttonde. Lära. Lära. Vänta. Vänta. Linje. Linje. Ambulans. Ambulans. Högskola. Högskola. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Tvätt. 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 Bygga. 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 Ytterligare. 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 Hantera. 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 Bära. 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 Magont. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Trevlig. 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 Garderob. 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 Spela in. Spela in. Bygga. Bygga. Ytterligare. Ytterligare. Hantera. Hantera. Bära. Bära. Magont. Magont. Läsa. Läsa. Trevlig. Trevlig. Garderob. Garderob. Endast. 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 Galen. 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 Mest. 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 Stad. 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 Förvänta. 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 Flera. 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 Grov. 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 Lyssna. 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 Flytta. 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 Marsch. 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 Endast. Endast. Galen. Galen. Mest. Mest.
Stad. Stad. Förvänta. Förvänta. Flera. Flera. Grov. Grov. Lyssna. Lyssna. Flytta. Flytta. Marsch. Marsch. Högt. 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 Makt. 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 Spricka. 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 Annan. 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 Tabell. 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 Baseball. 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 Låt. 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 Fjärdedel. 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 Verklig. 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 Gone. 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 Högt. Högt. Makt. Makt. Spricka. Spricka. Annan. Annan. Tabell. Tabell. Baseball. Baseball. Låt. Låt. Fjärdedel. Fjärdedel. Verklig. Verklig. Gone. Gone. Även.
Även. Även. Även. Himmel. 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 Vaken. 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 Blod. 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 Klaga. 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 Mirakel. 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 Respekt. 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 Önskan. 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 Sopa. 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 Dikt. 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 Även. Även. Himmel. Himmel. Vaken. Vaken. Blod. Blod. Klaga. Klaga. Mirakel. Mirakel. Respekt. Respekt. Önskan. Önskan. Sopa. Sopa. Dikt. Dikt. Motsatt. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Rulla. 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 Skatt. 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 Skatt.
Segla. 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 Sova. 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 Mot. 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 Vana. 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 Tillräckligt. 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 Konstig. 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 Motsatt. Motsatt. Handla om. Handla om. Rulla. Rulla. Skatt. Skatt. Segla. Segla. Sova. Sova. Mot. Mot. Vana. Vana. Tillräckligt. Tillräckligt. Konstig. Konstig. Skylt. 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 Orsak. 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 Maj. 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 Säck. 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 Antingen. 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 Om. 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 Ovan. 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 Teater. Teater. Teater.
Teater. Examen. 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 Jord. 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 Skylt. Skylt. Orsak. Orsak. Maj. Maj. Säck. Säck. Antingen. Antingen. Om. Om. Ovan. Ovan. Teater. Teater. Examen. Examen. Jord. Jord. Någonstans. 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 Rymden. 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 Komisk. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Ingen. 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 Rörelse. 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 Funde. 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 Dubbel. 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 Sinne. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Någonstans. Någonstans. Rymden. Rymden. Komisk. Komisk.
Bortsett från. Bortsett från. Ingen. Ingen. Rörelse. Rörelse. Funde. Funde. Dubbel. Dubbel. Sinne. Sinne. Reste sig. Reste sig. Damm. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Tidigt. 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 Klot. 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 Rädsla. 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 By. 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 Tjäna. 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 Maskin. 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 Fyra. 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 Salt. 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 Damm. Damm. Delta i. Delta i. Tidigt. Tidigt. Klot. Klot. Rädsla. Rädsla. By. By. Tjäna. Tjäna. Maskin. Maskin. Fyra. Fyra. Salt. Salt. Strejk.
Strejk. Strejk. Strejk. Vad. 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 Vänlig. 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 Inuti. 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 Tyst. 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 Behöver. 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 Problem. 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 Smak. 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 Låta. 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 Traditionell. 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 Strejk. Strejk. Vad. Vad. Vänlig. Vänlig. Inuti. Inuti. Tyst. Tyst. Behöver. Behöver. Problem. Problem. Smak. Smak. Låta. Låta. Traditionell. Traditionell. Bli. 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 Marknadsföra. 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 Tråkig. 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 Tandkräm. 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 Tandkräm.
Historia. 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 V. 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 Privat. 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 Par. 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 Tryck. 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 Stånd. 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 Bli. Bli. Marknadsföra. Marknadsföra. Tråkig. Tråkig. Tandkräm. Tandkräm. Historia. Historia. V. V. Privat. Privat. Par. Par. Tryck. Tryck. Stånd. Stånd. Gräs. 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 Film. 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 Yr. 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 Vandring. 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 Gym. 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 Jobb. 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 Värdefulla. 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 Se. Se. Se.
Se. Ögonblick. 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 Skapa. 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 Gräs. Gräs. Film. Film. Yr. Yr. Vandring. Vandring. Gym. Gym. Jobb. Jobb. Värdefulla. Värdefulla. Se. Se. Ögonblick. Ögonblick. Skapa. Skapa. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Reparera. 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 Uttrycka. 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 Badrum. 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 Hoppa. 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 Helikopter. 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 Argumentera. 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 Sitta. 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 Kvalitet. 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 Näsduk. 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 Hålla med. Hålla med. Reparera. Reparera. Uttrycka. Uttrycka.
Badrum. Badrum. Hoppa. Hoppa. Helikopter. Helikopter. Argumentera. Argumentera. Sitta. Sitta. Kvalitet. Kvalitet. Näsduk. Näsduk. Ingång. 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 Datum. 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 Ljus. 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 Äventyr. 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 Cirkus. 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 Bland. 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 Upprörd. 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 Utbyta. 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 Något. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Ingång. Ingång. Datum. Datum. Ljus. Ljus. Äventyr. Äventyr. Cirkus. Cirkus. Bland. Bland. Upprörd. Upprörd. Utbyta. Utbyta. Något. Något. Skulle kunna. Skulle kunna. Arbete.
Arbete. Arbete. Arbete. Önskar. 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 Hammare. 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 Sjö. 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 Återställa. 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 Snabbt. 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 Repa. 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 Vår. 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 Djungel. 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 Blockera. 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 Arbete. Arbete. Önskar. Önskar. Hammare. Hammare. Sjö. Sjö. Återställa. Återställa. Snabbt. Snabbt. Repa. Repa. Vår. Vår. Djungel. Djungel. Blockera. Blockera. Växa. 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 Tur. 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 Dra. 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 Tunga. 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 Tunga.
Billig. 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 Jordnöt. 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 Viktig. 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 Detta. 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 Tro. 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 Också. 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 Växa. Växa. Tur. Tur. Dra. Dra. Tunga. Tunga. Billig. Billig. Jordnöt. Jordnöt. Viktig. Viktig. Detta. Detta. Tro. Tro. Också. Också. Metall. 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 Hårkan. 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 Cirkel. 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 Sur. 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 Offentlig. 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 Nämna. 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 Tal. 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 Steg. Steg. Steg.
steg bekväm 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 öva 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 metall metall hårkan hårkan cirkel cirkel sur sur offentlig offentlig nämna nämna tal tal steg steg bekväm bekväm öva öva ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder dinosaurie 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 lugna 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 slips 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 korrekt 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 tecknad serie tecknad serie tecknad serie tecknad serie kinesisk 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 följ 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 passera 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 golv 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 ha sönder ha sönder dinosaurie dinosaurie lugna lugna
Slips. Slips. Korrekt. Korrekt. Tecknad serie. Tecknad serie. Kinesisk. Kinesisk. Följ. Följ. Passera. Passera. Golv. Golv. Tillåta. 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 Fasten. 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 Kontanter. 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 Fixera. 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 Publik. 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 Unge. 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 Elfte. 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 Paraply. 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 Dålig. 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 Vård. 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 Tillåta. Tillåta. Fasten. Fasten. Kontanter. Kontanter. Fixera. Fixera. Publik. Publik. Unge. Unge. Elfte. Elfte. Paraply. Paraply. Dålig. Dålig. Vård. Vård. Några.
Några. Några. Några. Sätt. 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 Fortsätta. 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 Universitet. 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 Under. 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 Räkna. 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 Klart. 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 Skall. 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 Fruktansvärd. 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 Olycka. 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 Några. Några. Sätt. Sätt. Fortsätta. Fortsätta. Universitet. Universitet. Under. Under. Räkna. Räkna. Klart. Klart. Skall. Skall. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Olycka. Olycka. Århundrade. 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 Form. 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 Skillnad. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra.
Rusa. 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 Lim. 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 Hosta. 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 Bättre. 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 Trubbig. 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 Som. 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 Århundrade. Århundrade. Form. Form. Skillnad. Skillnad. Om inte att göra. Om inte att göra. Rusa. Rusa. Lim. Lim. Hosta. Hosta. Bättre. Bättre. Trubbig. Trubbig. Som. Som. Ö. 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 Samla. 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 Massa. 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 Arg. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Basketboll. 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 Så. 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 Bad. Bad. Bad.
Bad. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Excitera. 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 Ö. Ö. Samla. Samla. Massa. Massa. Arg. Arg. Känna till. Känna till. Basketboll. Basketboll. Så. Så. Bad. Bad. Snälla du. Snälla du. Excitera. Excitera. Vetenskap. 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 Smärta. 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 Ordbok. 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 Hungrig. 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 Rädd. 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 Bild. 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 Solig. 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 Språk. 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 Trött. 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 Förtroende. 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 Vetenskap. Vetenskap. Smärta. Smärta. Ordbok. Ordbok.
Hungrig. Hungrig. Rädd. Rädd. Bild. Bild. Solig. Solig. Språk. Språk. Trött. Trött. Förtroende. Förtroende.